Bra, skönt att få avsluta det här inför landslagsuppehållet med en vinst mot Helsingborg. Jätteskönt. Vad tycker du om matchen då? Det var ju inte så att ni var överlägsna hela matchen, utan det tog lite tid innan ni liksom, tog över mer och mer, kan man säga. Ja, normalt sett så har vi ju haft mycket representation av poäng från startfemman. Men nu var det andra som steppade upp istället. Elin kom in och gjorde jättebra. Edessa, fantastisk match. Så att det var en lagseger idag för individuella prestationer. Och det var andra halvleken som jag tycker lade grund till den vinsten. Mm, precis. Och det var ju som du nämnde Edessa, men även jag tänker på Emilia och de här unga tjejerna. Det var kul att se att de verkligen tog för sig. Ja, Emilia kommer in och vi pratar innan matchen. Går inte upp till den grekiska spelaren och gör en layup. Hon kommer blocker och så går hon och gör en vänsterhands layup som är helt fantastisk för henne. Så att det var jättekul att se Emilia göra sina första 2 poäng i ligan. Och att de kommer in och bidrar på planen, det är jättekul att se. Mm, precis. Så vad händer nu då? Nu är det som du sa, det är landslagsuppehåll. Och jätteroligt med Sofia Hägg förresten. Att hon ja, jättekul för Sofia. Hon är väl värd att få den chansen. Jättetråkigt självklart med allt som har hänt där. Men jättekul för Sofia. Nu nästa vecka så blir det en ledig vecka eller en valfri vecka man vill träna. Vi har våra yngre spelare som ska träna med vårt B-lag. De ska köra, även om det inte blir ett SM så kommer de ändå ha träningar för att förbereda sig för ett eventuellt SM senare. Så att de får spela ihop sig lite och lära känna laget. Så det blir en annorlunda vecka och sen så är det tillbaka till arbetet igen efter den veckan och förbereda oss inför Norrköping. Mm, precis. Så ni tar med er nu en bra känsla från den här matchen? Och ja, absolut. Det var jätteskönt att få den här vinsten. Det hade varit jobbigt annars och ja, drömma mardrömmar i 3 veckor. Ja, precis. Ja, vad skönt. Ja, men grattis igen. Tack så mycket. Så ses vi efter landslagsuppehållet. Det gör vi. Ja. Ha det så bra. Ja, detsamma. Ja, hej. Ja, Edessa. Grattis till segern först och främst. Tack så mycket. Ni vann. Efter onsdagen där kanske skönt att få lite... Ja, verkligen. Ja. Ja. Och du då, vilken match du gjorde. En double-double såg jag. 18 poäng och 13 returer. Ja. Fantastiskt att se. Hur kändes det för dig, tyckte du? Alltså, det känns jättebra. Jag behöver träna bra en match i alla fall. För det har inte gått så jättebra. Nej, de andra. För det är du och Emilia va, som är ni yngst i laget? Eller? Ja. Ja. När är ni födda? 2004. Ja, just det. Ja, det är ju fantastiskt. Och, jag menar, det måste vara lite skillnad också att spela så här i högsta ligan jämfört med tidigare. Ja, det är jättestor skillnad faktiskt. Vad är det som är största skillnaden skulle du säga? Intensiteten. Mm. Vad tyckte du om, hur var det att möta bland annat Luka idag? Hur tyckte du att det funkade? Det gick bra. Vi hade förberett ganska bra för henne. Vi skulle dubbla på sidan. Just det. Ja, det var ju väldigt effektivt, dubblingarna där. Så hon hade verkligen problem med dem. Men, och sen, vad tänker jag på mer? Ja, men vad tycker du om laget? Alltså, SVK, hur är det att spela med tjejerna? Jag tycker laget är jättebra, jättepeppande. Alla är jättesnälla och välkomnande. Mm. Så ja, jag gillar klubben, passar in. Mm. Och nu är det lite landslagsuppehåll för er. Vad innebär det för dig? Kommer du att träna då eller? Ja, jag ska träna med B-laget, SM-laget. Vi ska träna inför SM. Jag vet inte om det kommer bli av. Ja, just det. Förbereda sig inför det. Ja, för vi har inte så många tillfällen att träna med dem ändå också. Nej, precis. Ja. Ja, men vad bra. Kul. Stort grattis igen. Och tack lycka till framöver. Tack.